Hallå allihopa! Jag har precis kommit hem. Jag har varit ute. Jag har varit ute och handlat lite. Så nu ska jag ta av mig min mössa. Och jag ska ta av mig jackan. Det här är en galge. Jag ska hänga jackan på en galge. Och jag hänger jackan i garderoben. Så, bra. Vad ska jag göra nu? Vad tror ni? Jag har precis kommit hem. Ja, jag ska tvätta mina händer. Jag ska tvätta händerna. Händerna är inte rena. Händerna är smutsiga. Händerna är smutsiga. Jag behöver tvätta dem. Rinnande varmvatten. Jag blöter händerna under rinnande vatten. Jag tar lite flytande tvål på händerna. Jag tvålar in händerna. En handflata, 2 handflator. Jag gnuggar handflatorna mot varandra. Jag gnuggar in tvålen noggrant. Jag gnuggar med handflatan mot den andra handens baksida. Jag gnuggar handflatorna mot varandra igen. Jag gnuggar mellan fingrarna. Jag gnuggar tummarna. Jag sköljer händerna under rinnande vatten. Sköljer. Jag skakar av vattendroppar. Jag torkar händerna på en ren handduk. Händerna är torra och rena. Jag avslutar med att smörja in händerna med en handkräm. Jag smörjer in händerna. Ja, det är viktigt att tvätta händerna ofta. Nu på hösten, men även på vintern och på våren är det många som hostar, nyser och snörvlar. Så de bär på bakterier och virus. Allt de tar på eller nuddar blir smittad av virus och bakterier. Så om jag går och tar på samma saker eller nuddar samma saker, då får jag bakterierna och viruset på mig, på mina händer. Och tänk om det börjar klia i ögat och jag bara måste gnugga mig i ögat. Och då får jag virus och bakterier in i kroppen, i min kropp. Och jag blir sjuk. Och jag blir smittad. Händerna måste man tvätta ofta. Speciellt när man har varit på en affär och handlat och kommit hem. Då är det bra att tvätta händerna. Tvätta alltid händerna innan du ska äta. Efter det du har ätit. Efter att du varit på toaletten. Klia dig inte i ögonen. Peta inte i näsan, i munnen.
om du måste nysa, så nys inte i handflatorna. Nej, eller hosta i handflatan. Sen har du alla bakterier på handflatan. Det här är en handflata på handflatan. Man ska nysa i en pappershandduk eller i armvecket. Det här är ett armveck. Så här. Eller hosta en nysa i armvecket. Det är det bästa. Om du behöver snyta dig eller nysa eller hosta, gå bort till en plats där det inte finns människor. Så du inte smittar andra. Ja, har ni lärt er några nya ord? Jag hoppas det. Jag hoppas att min kanal hjälper er med svenska språket. Tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Vi ses i nästa film. Hej då! Ha det så bra!